Så, det var dags för en ny video. Och det blir en väldigt kort video. Och det blir lite SimCity under tiden jag bara snackar egentligen. Och nu var det ett tag sedan jag gjorde en video. Och det anledningen till det är det att jag har faktiskt fått igång min stream igen. Så jag har streamat väldigt, väldigt mycket. Varje dag i princip. Och det är nästan det jag gör hela tiden, så därför har det blivit så många videos. Och det är väldigt kul. Idag har jag också streamat, så jag har inte gjort några video idag heller då. Så egentligen är det här bara lite sånt jag gör för att bara berätta det. Så det är egentligen anledningen till att det kommit upp så många videos. Eller, ja, det är anledningen till att det kommit upp så många videos. Videos är kul, men streaming är ännu roligare. Och jag tror det är det som blir min grej nu ett tag faktiskt. Att köra på det. Men självklart kommer jag göra videos också, men det var inte länge sedan jag påbörjade en ny serie. Den serien har fortsatt, men det blir stream och alltihopa helt enkelt, så att jag har inte gjort så mycket mer på den. Så egentligen detta var bara en liten sån informationsvideo. Medan spelet går åt helvete här. Så ja. Men fan. Ja, just det. Och som alla vet så är det sommar nu. Så att då är det faktiskt så att streaming är mer effektivt när man vill spela spel. Känns det som. Eftersom det inte kräver något liksom jobb i efterhand, va. Men i alla fall, ha en god sommar. Så kommer jag tillbaks med någonting senare. I höst tror jag det blir mer videos igen. Och då blir det även lite mer. Då försöker jag i alla fall att satsa lite mindre på det här med streaming i alla fall. För streaming är kul och jag streamar i princip hela tiden nu. Så är det. Men jag hoppas att jag får lite fart på kanalen igen i höst. Men vet jag kanske fortsätter med det här. Det vet man aldrig. Men jag har i alla fall två serier som jag påbörjat. Och jag får se om jag är klart dem. Jajamän. Och där var det även slut på spelet, säger jag. Men tills dess, ha det gott och ha en fin sommar. Hej!